Så hörni, det är morgon igen. Nu ska vi faktiskt göra något jätteviktigt. Ni som följer mig på bloggen och på Instagram, ni som inte gör det borde göra det nu. Ni har sett att jag har haft så stora problem med att få en tid för cellprov. För det första har jag haft mellanblödningar. Och alla säger att det är så här, så fort det är något konstigt så måste man gå och kolla upp sig. Men jag har försökt att få tag på en tid, jag har ringt 1177. Alltså jag har ringt till min barnavårdscentral, jag har ringt till barnmorska, jag har ringt till gynekologer. Och ingen har tid att ta ett cellprov till mig. Och jag förstår att det här är på grund av pandemin, men alltså jag har verkligen varit så orolig. Alltså man hör ju hela tiden historier om att så här, om du inte kollar upp det här så kan du verkligen drabbas utav HPV, alltså så kan du utveckla till cancer. Nu har inte jag jättekoll på exakt hur det funkar. Så efter att jag skrivit de här blogginläggen och lagt upp på Instagram så har jag fått svar från Cancerfondens generalsekreterare. Alltså väldigt häftigt. Och hon ska idag nu låta mig få hjälp att svara på både mina frågor men också på era frågor som vi har om cancer. Och speciellt då livmoderhalscancer. För det finns tydligen många sätt att kunna hindra det. Och jag ska inte säga någonting för mycket nu, men vi ska i alla fall åka raka vägen till henne nu. Och jag ska få ställa mina frågor. Så jag hoppas att med den här videon så kanske vi kan få lite fart på det här problemet. Så att vi kan, så att vi tjejer inte ska behöva alltså, gå runt och lida och vara oroliga. För att det har gått för långt. Tjena gänget! Hej Ulrika! Det är så vanliga corona-tråkiga. Kul att vara här! Perfekt! Vill du ha en kaffe? Jag tar jättegärna en kaffe! Ja. Varför är du här? Ja, men jag tänkte att det är bra att först komma hit eftersom att ni var så snälla och ville svara på lite frågor. Ja. Och direkt efter det så ska jag till gynekologen och faktiskt få göra ett cellprov. Ja, men jag har fått ganska mycket frågor både från de som tittar och från läsarna. Ja. Och bland annat typ så här, de här självtesterna. Ja. Om jag har förstått det rätt så funkar de inte ens, alltså de kan inte se allt. Utan Nej. Jag måste ändå då gå på ett cellprov. Ja, de kan visa om du har en pågående HPV-infektion. Mm. Och om du då har en pågående HPV-infektion, då blir du kallad till en sån här gynekologisk cellprov. Men det är ju en lösning nu under pandemin, den är inte optimal utan Nej. Det är jätteviktigt med den vanliga gynekologiska cellprovtagningen. Och hur många får cellförändringar ungefär procentuellt? Men cellförändringar är kanske 30 000 kvinnor som får. Det är ju jättemånga. Det är jättemånga, men det är ungefär 550 kvinnor som varje år får livmoderhalscancer. Och det är fortfarande 150 kvinnor som dör varje år. Ja. Och vi brukar prata om det här som den unga kvinnornas cancersjukdom. För annars får man ju oftast cancer när man är äldre. Mm. Men den här är en cancersjukdom som också kan drabba unga kvinnor. Och en del blir också infertila. Även om man överlever så kan man kanske då inte få barn sen när man skulle vilja det. Men hur lång tid tar det innan cellförändringar blir livmoderhalscancer? Eller blir det alltid det? Nej, det blir det inte. Nej. Så bara för att man har fått cellförändringar så behöver man inte bli rädd, vilket man säkerligen blir. Mm. Det kan läka ut av sig självt eller också kan man behöva göra ett litet kirurgiskt ingrepp för att få bort de här cellförändringarna. Och jag som har haft mellanblödningar, då står det ju överallt att säga, gud, du måste gå och kolla upp det för cellprov. Ja, det ska du göra. Och därför blir man ännu mer orolig nu när man inte har fått hjälp. Ja. Alltså jag har verkligen ringt runt, pratat med 1177 tre gånger, bara blivit runtslussad till, det finns något screeningställe och de bara, vi har inte öppet. Ja. Man blir uppskrämd från att man är så liten. Ja. Alltså du måste kolla. Ja. Och sen har man inte kunnat kolla på så här lång tid. Ja. Det här vaccinet, är det nu frivilligt att man tar eller kostar det pengar eller vad? Ja, från och med förra året så är det så att alla pojkar och flickor som går i årskurs 5 erbjuds det här vaccinet gratis. Det är alla vacciner i program i Sverige är frivilliga. Och då kan man fråga sig, varför ska pojkar ta det här vaccinet? Det är väl jättebra. Det är ju jättebra. Och dessutom är det, varför ska tjejer ta det? De kan sprida HPV-virus också, men dessutom kan de själva drabbas. Så att det är ju... Varför de cancer då någonstans? Ja, men det kan vara analcancer, peniscancer, cancer i liksom munhål och så vidare. För att om du tänker sex, liksom, smeksex, oralsex, penetrationssex. Det finns olika. Det finns olika. Så att liksom man sexualundervisning här. Ja, men det är verkligen. Vi tycker också att man ska vaccinera upp alla tjejer, alla kvinnor som är i åldern, kanske från att man går på sina första såna här gynekologiska cellprovtagningar när man är 23 år, då borde man också få en gratis spruta. Det tycker jag med.
teoretiskt sett skulle vi kunna utrota livmoderhalscancer eller orsaken till det på 5 år om vi gjorde det här. Så vem är vi ska prata med? Jag tycker vi ska påverka våra politiker. Precis. Sista Stefan Löfven gör kanske. Precis. Berätta, här sitter ni eller? På cancerfonden. Det vi jobbar med är framförallt att finansiera cancerforskning. Så att vi delar ut drygt 800 miljoner kronor per år till cancerforskning. All typ av cancer gäller det. Och sen så jobbar vi. Och ni som tittar, här ser ni hur ni kan ge pengar till cancerfonden. Absolut. Och allting ligger länkat ner i beskrivningen också. Det jag också kan säga, för att första gången jag fick en kallelse så vågade jag inte gå dit. Varför då? Men jag tycker det är läskigt att gå till tandläkaren, till läkare. Alltså, det är alltid läskigt när någon ska titta någonstans där man inte riktigt har kollat själv. Men sen blev jag ju gravid och då tvingade de mig att testa. Och det kändes ingenting. Alltså det gör inte ont, det är inte obehagligt. Alltså inte mer än... Det är inte fantastiskt. Nej, men det tog en sekund. Så det vill jag också säga till er. Att så här, var inte rädda för att gå till gynekologen. Jag vet, min kameraman här bakom, hon är livrädd för att gå till gynekologen. Och jag är mycket... Du måste gå. Ja, och jag är mycket räddare för att gå till tandläkaren än vad hon är. Hon tycker att jag är knäpp för det. Där, vad har vi här? Ja, men det här är vår visionsvägg, eller det är det inte, för det här är bara hur det har varit och hur det är. Därför att cancerfonden bildades 1951. Ja. Och då var det, att få cancer var nästan en dödsdom. Det var 30% som överlevde cancer. Det var verkligen överlevde. Man hade inte bra livskvalitet kanske, men man överlevde. Idag så är det ungefär 72% som överlever. Men vi jobbar ju för att vi ska besegra cancer. Mm. Om 10 år ska det vara liksom 80% och sen ska det vara 100% överlevnad. Då ser vi fram emot att göra nästa video här om 10 år. Ja, ni är välkomna. Tack så jättemycket för att ni fick komma hit idag. Nu hoppas vi på lite förändring också. Förändring. Ingen cellförändring. Ingen cellförändring, men en politisk förändring. Exakt. Jag har fått på mig lite smink nu när vi ska till gynekologen. Man vill ju vara snygg. Nej, jag skojar. Det behöver man absolut inte vara. Men det är en sån här grej, man bara, men ska man raka sig innan man gör cellprov? Vad säger du, mamma? Nej. Men jag tänker lite såhär, gud, hur ska jag se ut då? Du ska inte filma när du gör. Jag tycker att jag ska filma. Jaha, men... Jag filmar när jag gör cellprov. Ja, men du behöver inte raka dig. Nej, men jag ska inte filma så min... Jag ska inte filma min punani, men jag tänker den som tittar. Det är fräscht i alla fall att duscha. Det tycker jag. Ja, men hur förbereder man sig för gynekologen? Inte alls. Och jag har duschat för gynekologen, men inte mer än så. Vi ska alltså träffa min gamla barnmorska som jag hade när jag var gravid, Kristina Müller. Hej Kristina! Hej, hur är det? Nej, men det är jättebra. Och sen så i natt så vaknade jag och så hade jag såna verkar. Eller så här, det kändes som mens. Ja. Jag skulle bara hämta madrassen. Och så gick jag till 7-Eleven för att köpa godis till babyväskan. Och så poff sa det, och så gick vattnet. Nej. Jo! Så nu fick jag springa med hagel och helt blöta byxor. Så spännande! Alltså så spännande! Vad ska jag göra nu då? Det är ju då även då min bästa kompis Max mamma. Jag läste faktiskt lite tips att om man tycker det är obehagligt med cellprov och sånt eller gå till gynekologen, så kan det vara bra att sätta på sig kjol eller klänning. För att det liksom är lite lättare då att bara få det gjort. Vadå mamma? Mamma sitter och asgarvar. Men vadå, annars måste du liksom gå in, klä av i byxorna. Då känner man sig mer naken. Sen så här, om du bara kjol eller klänning så bara tjoff! Bra tips! Jag är faktiskt inte rädd för det här. Ready for the gym. Okej, vad tycker ni på riktigt är värst? Gynekologen eller tandläkaren? Vilken är er? Eller ni kanske inte tycker något utav det är jobbigt. Tjena Ellen. Där ja, jag har alltså med mig 2 personer till gynekologen. Vad trevligt. Ja, kan ni få titta in? Taggad. That's weird. Vad är det som händer? Vi har ju varit hos cancerfonden. Ja. Varför får inga tjejer gå och göra cellprov just nu? Det har ju kommit en covid emellan här. Mm. Så att kvinnor blev inte kallade lika mycket i samma utsträckning. Vi kunde inte ta emot kvinnor och göra det här på drop-in, öppet hus, så som vi har gjort tidigare. Det har ju blivit då sista tiden så att man har skickat ut jättemycket självtester. Yes. Vi har inte fått det heller. Nej, man kan väl säga att det kanske inte har fungerat fullt ut. Så. Så att många hör av sig, har inte fått ta cellprov på väldigt, väldigt länge. Vi hittar inte de här tjejerna heller i systemet. Nej. Och hur kommer det sig då? Det är för att man ska hamna i systemet efter 3 år. Ja, men så hamnar så inte systemet funkar just nu. Mm, så kan man säga. Och det har vi då som jobbar med det här inte kunnat påverka heller. Nej. Utan vi utför bara provet på de kvinnorna som ligger i systemet.
Men nu har jag hamnat i systemet och ska få göra det här. Absolut. Spännande. Får ni se det här live, hörni? Okej, vad ska jag göra? Jag ska ta det på underkroppen. Ja, och det var det här jag sa då innan vi kom hit, att är man lite rädd eller tycker det här är obehagligt, så kan det vara smart att ha klänning på sig. Nu kör vi. Strumporna på också. Åh gud, trosor ska jag inte ha. Undrar om jag är den första i Sverige som filmar ett cellprov. De här är så utlämnande. Nej, det går så bra. Det är inte som vi ska inte ta blodprov. Nej, nej, då svimmar jag. Ja, typ. Men det här... Kommer du ihåg när mamma var med? Ja. Så säger hon så här, nu får du skärpa. Ja, så säger vi nu med. Nej, men såna här, det var ju så här man trodde att man födde barn innan man gjorde det. Ja, precis. Men det gör man bara på amerikansk film. Mm. Okej. Okay. Du satt ju på en pall. Jag satt på en pall. Okej, okay, då kör vi. Så. Oh. Och så ska du få komma ner. Okej, okay, gud. Hur många gånger har du gjort det här? Massor. Går det bra? Ja, absolut. Så. Okej. Okay. Och sen ser det jättebra om du lägger ner huvudet, för då slappnar du av i underlivet. Annars okay. så spänner du hela paketet här. Paketet? Okay. Och det ska jag kika in. Ja. Ah! Det gör inte ont det här. Nej, det gör inte ont. Så slappna av bara. Jag slappnar av. Vi sätter in ett plastinstrument. Ett plastinstrument? Absolut. Som håller isär så att jag ser vad jag gör. Jättefin. Lindrefatt på det. Tack! Ja, den är väldigt tjusig. Vilken komplimang. Ja, för det har man ju ingen aning om. Hur vet man att den är fin då? Ja, men det ser jag. Den är liksom blank och inte missfärgad eller röd. Bleka fina slemhinnor och så. Är vi klara? Ja. Va? Vi är klara. Så den ska man sätta på locket här. På mig? Då ska jag få ett lock här. Ja, precis. Okej, men alltså det här är så sjukt, för att folk målar upp det som att det här ska göra ont. Alltså det känns ingenting. Du måste ju kunna se när någon har fött barn. Ja, det brukar man kunna se. Hur på... ser man det? Ja, men om man har fött vaginalt så kan man ofta se på livmodertappen. För att ingången, livmoderhalskanalen, ser lite annorlunda ut. Den kanske inte ser ut som en knappnål. Utan det ser mer ut som en mun. Så det ser ut som en mun på mig? Ja. Okej, vad sjukt. Ändå intressant, man har ingen aning. Däremot om man har gjort ett kejsarsnitt, då kan man ju inte se det. Nej. Kommer barnet ut i livmodertappen? Ja, det är klart. Hur stor är livmodertappen? Du sa knappnål, sa du precis. Ja, men själva ingången. Nej, men du skämtar. Till livmoderhalskanalen. Hade vi någon pedagogisk bild någonstans här? Här har vi livmodertappen, livmoderhalskanalen. Ja, det är en spiral, eller? Precis. Och här uppe är ju då livmodern. Och sen har vi den här bilden. Den här är då nerifrån, som typ när du ligger i stolen. Är ni med på det? När får man svar på det här? 4-6 veckor. Och då skickar alltid hem svaret med post. 4-6 veckor. Mm. Har du något annat du vill säga till alla tjejer och oroliga killar som tittar på det? Då tänker jag så här. När man får kallelse till cellprov så är det superviktigt att man verkligen går också, så att det blir gjort. Vi vet det idag att de som drabbas i största utsträckning, det är de som inte har provtagit sig. Så det är därför det är så otroligt viktigt att man verkligen går på sin kallelse. Och ni öppnar ju nytt här nu. Jajamensan. Ja, jag tänker att vi slänger in lite reklam för kanske den absolut vackraste och mest professionella. Alla mottagningar är bra, men nu är det här, den här nyaste mottagningen i Sickla. Det här öppnade ju 1 september, så det är bara att gå ner på länken här nere så kan ni kika in allting. Jag tycker det är så bra. Ja, det är jättebra. Vi kommer ha videosamtal och det går att boka via 1177 eller att ringa. Mm. Så. Perfekt. Tack för det.